Hej! Mitt namn är Wim Schroten och jag kommer att berätta om biomekaniken. Den här videon är då hela kursen i ett där vi kommer att gå igenom yttre krafter, inre krafter, ledbelastningen som vi sedan delar upp då i kompression och kraft. Det är ett litet system som jag har gjort med tre delar då yttre virtuument, inre virtuument och ledbelastningen och varje del har då tre delmoment. I det första måste man veta vilken rörelseaxel vi räknar på. Vi kan bara räkna på en rörelseaxel i taget. Vilka krafter som arbetar över den här rösa axeln, så betyder det att vi måste identifiera den fria kroppen. Och när vi vet vilka krafter det har då kan vi se hur långt ifrån rörelseaxeln de verkar och det är då de momentarmarna. Och så kan vi räkna ut det yttre momentet med vår formel F gånger D. Kraften gånger hävarmen. När vi har fått det yttre vridmomentet och vi har en statisk situation, då antar vi då att det inre vridmomentet är lika stort som det yttre vridmomentet. Så då kan vi se vilken muskel som eh, motarbetar då det yttre vridmomentet och så vilken inre moment muskeln har mot rörsaxeln. Vet vi de två eh, sakerna, ja då kan vi räkna ut hur mycket muskelkraft det minst behövs för att upphäva då det yttre Och eh, Nästa steg är då till ledbelastningen där vi utgår från tanken att vi har kraftjämvikt. Så det första steget här var eh, momentjämvikt. Men nu blir det kraftjämvikt. Det betyder att alla krafter tar ut varandra. Så yttre krafter, inre krafter och vi har en tredje kraft som är då ledbelastningen eller på engelska joint force, ledkraften. Som måste då vara lika stor fast motsatt riktning som yttre krafter och inre krafterna vid statiska situationer. Så när vi vet detta då kan vi identifiera vilken led vi jobbar mot och vilka krafter som finns där då, så alla krafter, yttre krafter, inre krafter. När vi då arderar dessa yttre inre då får vi en resultant och storleken på resultanten är då lika stor som late då. Rikningen är precis tvärtom då, det är mot ballingsplanet. Eh, när vi har fått då, eh, den här late eller den joint force, då kan vi se vad som händer i leden om det är en kompressionskraft eller om det är en skjuvkraft om det skadar leden eller om det skadar de banden då. Så eh, det är en liten extra steg där men annars är det eh, de här elva steg som vi gör. Vi kör ett exempel med lyftarlåda och eh, frågan är naturligtvis hur mycket blastas ryggen? Och eh, framförallt är vi ute efter då disken mellan L5 och S1 och vi antar att vi har en muskelgrupp som jobbar. Och den första stegen var då att vi skulle veta vilken rösa axel vi har, vilka krafter vi har, vilka momentarmar vi har. Då går vi till vår tabell med Dämsters översikt då. Och vi ser att bålen ovanför är sätt och huvudet plus hals tillsammans är då 50% av kroppsvikten. Så då kan vi identifiera då de här krafterna. Frågeställningen var då först vilket yttre fritt moment, vilket inre blir det nummer tvåan och trean blir vilken belastning det blir. Vi har en rörelseaxel då bilateralt genom disken, L5S1. Så det betyder att allting ovanför blir fri kropp, där bålen, armarna och lådan. Och som vi såg från den här tabellen att bålens tyngdpunkt är då 50% av, av kroppsvikt, BV står för bodyweight. Och armarna är två stycken så det är 9,6% av kroppsvikt och ölen är då 10 kilo. Personen väger eh, 60 kilo det kommer så småningom. Vi har ett eh, frikroppsdiagram då där vi ritar in alla krafter i förhållande till rörelseaxeln. Och eh, därmed kan vi se här varmarna. Så vi ser att F1 som vi har då, bollen som ligger närmast rörelseaxeln, F2 är armarna och F3 är eh, lådan som är lite längre fram. Och vad man alltid har med i, i en bild är att man har en skaningsfaktor som man sen kan räkna ut eh, momentarmarna utifrån något som man vet i verkligheten hur långt det är. Så en gång till rör sig axeldisken mellan S1 och L5. Kravitationskraft av de här eh, bål, huvud och hals. Gravitationskraft av armarna. Och gravitationskraft av lådan. Det har vi tre våra krafter. Och eh, då kan jag rita in dem. Och vi kan räkna ut dem per kraft då. Så vi sa 50% av kroppsvikt. Personen väger 60 kilo. Vi får då en 30 kilos kraft men naturligtvis är det Newton som är enheten till kraft. Och vi antar att ett kilo är 10 Newton. Så vi får 30 gånger 10 är 300 Newton. Armarna sätter vi i mitten av armen och eh, den, de var 9,6 procent av kroppsvikt och då får vi en eh, kraft på 57,6 Newton räknar rätt. Och lådan var 10 kilo och det var 100 Newton. Momentarmarna då, ja de beror på eh, hur den personen just då håller i. Så det finns inga schema eller eh, värden som man kan ta. Det måste man varje gång eh, se ur situationen eh, som den är. Och då ofta tar man en bild och sen re, så ritar man in dem. Eh, och så har vi en referenssträcka i bilden, i det här fallet var det lådans brett. Som vi visste att det var 25 centimeter. Och den kan vi då använda för att räkna ut hur lång är den sträckan då. Så varje centimeter på bilden är 10 centimeter verkligheten, så vi mäter den. Och vi såg att det var 1 centimeter på bilden. Och då blir det 10 eh, centimeter. Och vi måste gå till enheten meter eftersom eh, vi vill komma ut till Newtonmeter och då kan vi inte hålla på med centimeterna. Så därför varje centimeter ska de tillbaka till meter. 0,1 meter för kraft. Den andra kraften är då armarna och de var bara på, på 25 centimeter från rörsaxen. Då blir det 0,25 meter. Och lådan var eh, lite längre bort från kroppen. Och det var 50 cm i verkligheten. för vi kunde rita den till 5 cm. Eh, Okej. Okay. Då eh, blir det då 0,5 meter ska jag ha skrivit ner där också. Ser jag nu. Då är det dags att räkna ut fritt momentet då. För att vi har en formel då. Att vi har mf gånger d-momentet är lika mycket lika som eh, kraften gånger det här varmen. Och vi hade 300 Newton och vi hade 0,1 meter i härvarm. Så vårens moment blir 30 Newtonmeter. För armarna samma sak 57,6 Newton och härvarmen var 0,25. Så det blir 14,4 Newtonmeter. Och eh, lådan var då 100 Newton och den var på 50 centimeter 0,5 meter. Så det blir 50 Newtonmeter. Och alla tre vill fläktera i båden, så det är jätteviktigt att hålla reda på riktningen på momentet, vilket håll de vill snurra. Och det brukar rita en liten pil ovanför. Och ifall om de då går åt motsatt håll då blir det ett minus men i det här fallet går de allihopa åt samma håll. Fläkterande moment alla tre. M1 plus M2 plus M3 och då adderar vi allihopa och då kommer vi fram till ett totalt 94,4 Newtonmeter fritmoment. Då tar vi nästa gänget med Vi hade då gjort allt det där. Utrefritt momentet är klart. Och vi antar då att utefritt är lika stort som inre fritt när vi har jämvikt. Personen håller upp lådan. Så det är någon form av muskelkraft som måste jobba emot. Och vi har ett litet problem att vi inte vet vilka moment vi har. Så det kan vi försöka lösa ut här. Så utgångspunkten är att vi har jämvikt. Utförsfritt moment är lika med inre fridsmoment. Muskelgruppen, där har vi också ganska mycket problem med men vi antar att vi har elektrisk som ligger på baksidan. Och då alla muskler jobbar i samma pil neråt där. Och det ligger an mot kotan så vi vet att vi har en svank så det är det inte precis rakt ner längs men lite snett. Följer koternas läge då. Och rörsaxen då, och in i en disk där. Det är intressant att veta redan nu att egentligen elektrisk PNA är bara komprimerande. Den kan inte skjuva, den drar inte koterna isär eller så. Men det här är då ett, ett litet bekymmer som vi har. Vi måste veta vilken momentarm det blir i muskeln. Och eh, man kan leta på nätet eh, ganska enkelt. Om man skriver då muskelns namn och skriver en momentarm och sen vilket plan, om man inte sagt det, plan då. Ha, om man har man tur hittar man det. Jag letade i en artikel eh, som är då eh, skriven av en svensk forskare som letar då efter momentarmen från rörelseaxelvinkeln mot kraften då. Och eftersom vi vet att den är parallellt kan vi jobba med en vanlig MRI-bild. Och bilden visar att det är 5,4 cm där. Jag kan klippa ut bilden som kommer då från Jörgensundens 1 Där man har en person som ligger på rygg och det här är riktig spinning Här är kotan. L5-kotan. Disken är ganska mitten av kroppen och här ser vi magmusklerna. Här ser vi de andra sidomusklerna. Vi antar då att rörelseaxeln ligger mitt i kotan. Och distansen då från vinkelrätt mot kotan är då den här längden. Och då finns en liten tabell där i Eh, artikeln då som visar då att i L5 hos kvinnor, female, male och sen är det höger där 5,4 vänster är lite större då 5,7 då ja, men någonstans där 4, 5,4 och 5,7 ligger då momentarmen och att det är minus beror på att den är bakom rörelseaxeln. Och man ser att eh, magmusklerna eh, domis, till exempel här har då en positiv momenta. Ehm. Så om vi nu antar då att eh, vi går från den här tabellen att personen följer någonstans där. Då sätter vi den 5,4 då. Eh, som momenta. Då gör vi då yttre fritt moment som vill flektera och det inre fritt momentet vill då extendera. Så Därför sätter vi dem mot varandra. Eh, muskelkraften är då det som vi vill veta. Eh, Elektriskt vid i tabellen då och så för att loss elektrisk spelningskraft FES blir det då att man måste dela yttre momentet med inre momentarmen. Vi har från 1748 Newton. Så då har jag gjort eh, de första två stegen. Så nu vet vi att vi har en muskelkraft på... Eh, hur mycket var det nu? 1748. Och vi har yttre krafter och de tillsammans då ska bli då ledbelastningen. Och här har vi då eh, ett steg är vad vi måste hitta behandlingsplanet och i det här fallet är det hyfsat enkelt. Att vi vet att kotan ligger så och en kompression av kotan är hur disken trycks ihop. Och sjukkraft är då att kotorna förskjuts i förhållande till varandra. Då. Och eh, I det här fallet lägger vi då behandlingsplanet så här eh, parallellt mot kotskroppen genom disken där. Och då ser vi att elektrisk idag kommer vinkelrätt mot den. Medan de yttre krafterna kommer inte vinkelrätt mot den. Ehm, I andra leder är det naturligtvis, eh, måste man titta ordentligt, vilken, led, vilken led belastningen. eller hur ligger behandlingsplanet. Ehm, och det kan man eh, också eh, leta på nätet och eh, hitta lite mri bilder Jag tror ni kommer att hitta det. Identifiera alla krafter, steg nummer 9 då. Ja, det var då vi har muskelkraft och vi hade alla yttre krafter. Och då kan vi då addera först alla yttre krafterna för att de alla tre går neråt. Så vi gör en pil av yttre krafterna och en pil av inre krafter. Och då kan vi rita dem i rätt storlek. För det här är det viktigt då att vi håller, håller eh, riktning och storlek på plats eftersom vi ska jobba med vektorer då. Vi börjar då med den första kraften då, muskelkraften. Den var 1748. Och eh, det blir ganska mycket stor kraft så vi, vi har en liten, vi har en stor skalning då så att kraften inte blir så lång. Och eh, nu på den Powerpoint är det enklaste att rita då ganska lite men i verkligheten ni ska kanske kunna rita på en whiteboard och göra lite mycket större då för att annars blir mätfelet ganska stort. Så en millimeters mätfel blir direkt då 40 Newton fel. Så rita så stor som möjligt. Men nu inför den här powerpointen då valde jag en mot 400. Så jag delar då 1748 med 400 och jag får en 4,4 centimeters Um, Lång. Och så vet jag att behandlingsplanet var så, så den elektriska spridningsriktningen var vinkel mot den. Så jag började där. Sen visste jag då att alla externa krafter var 456,6 eller 4 var det nog men det spelar ingen roll. Um, Newton. Um, och med den här stora skanningen då, då alla decimaler har ingen betydelse. Vi får då 1,1 cm lång pil här då. Som vi är rakt ner. Så ritar svansen från yttre kraften på huvudet av den inre kraften. Och den kraften som går tillbaka är då vår belastning. Och så ska vi mäta den och då får jag en en 6, 6, då det blev det lite felstavat här. 6,6 eh, centimeters pil. Och 6,6 centimeter blir då om man gör med den här skalning. Multiplicerar man med 400 det blir det 2640 Newton. Den här blå pilen är 2640 Newton. Det är belastningen i leden. Om vi nu då är det sista steget och det är dela upp den i kompression av sju kraft. Då är det precis tvärtom som vi har lärt oss i addition. Att man fick lägga ihop två krafter. Nu har jag en kraft och jag vill få dem till två olika krafter. Ja, då kan jag göra en kraft som man då vinkar ett mot panningsplanet Som är en kompressionskraft. Och den andra kraften är då eh, sju kraft. Och jag mäter dem och då får jag Säg 6,5 cm kompressionskraft eller 2600 N, Och jag får 1,1 cm sjuvkraft, och med den skalan blir det 440 N. Så på så sätt har jag fått eh, svar på mina, alla mina frågor.